Ja. Hur har matcherna varit här under NM? Jo, de har varit bra, enkla hittills. Walk in the park. Ja, kan man säga. Om du jämför då de här landskamperna du har spelat med spelet i damligen, hur skiljer sig matcherna? Ja, det är bättre konkurrens i damligen dels och med ansvar för mig här. Det är mycket tuffare att spela i damligen än de här landskamperna. Ja, matcherna är viktigare där. Eller alltså, just i det här nivån så är matcherna viktigare. Vi är så överlägsna just i år i U18 NM så. Snart är det i alla fall EM på hemmaplan i Södertälje då. Ja. Du hoppas såklart få vara med i truppen. Oh ja, det gör jag. Det gör jag verkligen. Det är det största som hänt i Sverige skulle jag tycka. EM på hemmaplan, det har varit en stor plan bara. Vad kommer du bidra med i så fall om du kommer med i truppen? Det jag är bra på antagligen. Och vad är du bra på? Vänsterhand. Jag avslöjar mig det. Vänsterhanden? Ja. Berätta mer. Ja, vänsterhanden, försvar, peppa laget. Som kapten och sådär. Är du bara lagledare? Ja, det tror jag. Det tycker jag. Din största styrka kanske är då just då vänsterhanden och ditt ledarskap? Ja, precis. Försvaret också kanske ibland.